Och välkomna till denna veckas helgvlogg. Idag så är det måndag. Alltså jag var på Max innan idag med Emilia och det var kaos. Typ hela jävla Trelleborgs pensionärsförening var där. Och de var helt jävla galna. Och jag har köpt julklappar. Så jag är nästan helt färdig med inköp av alla julklappar. Jag ska bara köpa tandborstar imorgon till typ alla. Sen är jag färdig. Jag har skrivit en lista på vad jag ska köpa. Kolla, jag har varit jätteflitig. Här har vi det. På allt jag ska göra. Jag ska göra senapsil, chokladfudge, skinka, rödbetssallad, Janssons frestelse, mjuk pepparkaka och knäck. Så jag ska köra till Maxi och handla det med mamma och pappa för att de ska också handla all sin julmat som de ska ha. Så vi kör nu på kvällen för då är där ingen. För innan var det kaos. Då var vi här igen på Maxi, andra gången idag för mig. Här går Roger Broberg med sina jävla flaskor. Bra jobbat. Så nu så ska jag alldeles strax Linus komma hit. Och sen så ska vi köra till stan och hämta Felicia och Hanna, för vi ska överraska Hanna för att hon har fyllt år. Så vi har Linus har presenten, Felicia har fixat sushi och sånt här. Och så vet inte Hanna vad vi ska. Så Linus ska typ säga att vi ska till Emporia, men det ska vi inte, vi ska hem till Tova. Så hon får höga förväntningar och så hamnar hon i smögen. Det är allas dröm. Nej, men det är alldeles strax. Så det ska bli jättekul. Om du läspar, håll käften. Nu måste jag snacka skit om han här pissungar. Hej, välkommen till min vlogg. Låter sådär typ. Så, nu så har jag Emilia och Charlotte gått. Mitt läppstift är jättefackat, men jag kan ta på nu för jag ska äta nu. Nu är det jullov. Och jag ska vara hos frisören klockan 1. Och jag vet inte hur mitt hår kommer att bli. Kolla vad jag fick. Denna fick jag från Charlotte. Skitbra, för att jag behöver Nessa som jag kan ha väskan. Jag fick choklad av Emilia och trisslott var jättemånga. Och sen fick jag trisslott av Charlotte också, och det var vinst på en. Så, nu så är jag tillbaka från frisören. Och jag har typ... ja, typ rakt hår. Det är väldigt mycket ljusare än vad det var innan. Nu så ska jag börja med det här som vi ska ha på julen. Och jag har tänkt göra knäck och chokladfudge. Så det ska jag göra nu.
Så ska jag plocka fram alla grejerna. Nej. Det ska inte bli kul. Jag brände hela jävla knäcken. Så nu sitter jag fast och tar skit på skeden som inte går av. Så jag gör det i mikron istället, för då händer inte det. Och nu så ska jag göra sån här chokladfudge. Nu så är det några timmar senare, ska vi se, och jag fortsätter med att förbereda inför julmaten, och nu så ska jag göra rödbetssallad. Så jag har majonnäsgrädde, lite sånt här som behövs. Och jag var det. Hej! Idag är det, jag vet inte vad det är för dag. Det är fredag idag, det är den 23. Alltså det är typ... Jag vet typ inte se mig i spegeln för att det är självmord. Det är alltså, färgen är så ful. Det är helt sjukt. Alltså jag längtar. Jag vill. Jag vet inte riktigt hur lång tid jag ska vänta. Typ 1 eller 2 månader. Men jag vill att den tiden ska gå så fort som möjligt. Så att jag kan gå till frisören igen och få håret i en färg som inte liknar en morot. Nej, men jag har gjort julmat idag. Jag har gjort Janssons och sen så har jag gjort julskinkan. Så det enda som jag har kvar nu att göra, det är att jag ska göra en sån här mjuk pepparkaka. Men det ska mamma hjälpa mig med, för att jag kan inte baka. Jag fuckade upp chokladfudgen som jag gjorde igår. Den har fortfarande inte stenat. Knäcken blev bra. Inte första gången, för då brände jag den. Så fick jag göra om det fast i mikron och då blev det bra. Men sen så hade typ... pappa ryst kylskåpet så de hade ramlat ut, så all knäck hade runnit ut på en tallrik. Så jag känner mest att jag bakar inte mer, utan mamma får hjälpa mig med det. Så jag tjuvstartar julen lite tidigare idag, för att jag är skit, jag har varit sugen på julmat hela året, så nu kör vi! Så jag har Janssons, som är jättegod, julskinka, bröd och sen min aubergine-sill, och det ska bli skitgott. God morgon, klockan är... Okej. Det är inte morgon mer, men klockan är 11. Det är julafton. Jag ska gå ner. Här har vi julklapparna som alldeles strax ska delas ut och öppnas. Olle, har du öppnat din paket än? Nej. Så nu så har vi öppnat alla presenter och sånt här. Vi har alltid morgonpresenter och har alltid haft. Och så har vi liksom så att alla köper en present till alla. Bara att pappa inte hade gjort det i år. För att han är så jävla konstig. Och sen så får vi alla även från katterna. Så nu så har jag inte tweet att göra i några timmar för släkten kommer klockan 5. Så jag blev skithungrig och tog lite skinka, bröd, sill. Och alltså jag har inte ett skit att göra, jag ser jävla tråkigt. Och denna finnen, alltså... den har varit där fucking flera dagar, den vill inte försvinna, jag får fucking damp. Jag har fyllt i ögonbrynen, det är det enda jag gjort. Så, nu så är jag färdig sminkad. Jag har... inte armband. Halsband från Gina Tricot, denna klänningen är helt svart bara. Kommer från H&M, röda naglar. Och sen så har jag bara såna här svarta strumpbyxor. Så det är min outfit. Och nu så ska vi bara fixa de sista. Nej, det är lång tid tills det, så jag vet inte vad som händer.
Alltså pappa handlade sina julklappar idag. Fan vad rädd jag blev. Nu kommer mamma. Hej. Ho ho ho. Jag har varit ute med min jacka. Har du sett här paketen pappa har räddat mig? Jaså? Ja. Till Hebbe från Olle, Sigge, Stina och Ågård. Är det sån jävla crazy paket? Vad fan har han hunnit köpa på idag? Makalös människa. Nu så har alla gått hem. Klockan är typ runt... vad är den? Ja. Runt 11. Jag har riggat upp här. För jag ska spela in videon på vad jag fick i julklapp. Jag tänkte jag gör den nu direkt. Så är det gjort. För annars kommer mina julklappar bara ligga fram här och stöka ner. Och jag kommer aldrig någonsin plocka undan dem. Så blir det väldigt spontant. Jag ska ut ikväll. Först jag sitter på middag hos farmor och farfar. Och sen efter det så ska vi förfesta här hemma hos mig. Så nu måste jag städa mitt rum för att se hemskt ut. Och sen så ska vi ut till... Vi ska till Malmö. Till där jag och Tilla alltid är. Jag ska ha detta linnet. Och sen dessa byxorna. Sen så ska jag ha lila klackar. Som är höga. Sen så har jag dessa örhängena. Och jag hade tänkt att jag ska sminka mig lite mer tills när vi ska ut. Men ja, jag ska bara på middag och så jag pallar inte lägga ner mer tid. Men jag tänker att jag sminkar mig mer när jag kommer hem. För att jag ser ut att vara typ 12 år gammal. Så det är inte säkert att jag hade blivit insläppt. Nej, jag bara skojar. Men alltså, ja. Jag ser liten ut. Så, nu så är det måndag. Ja, jag hade inte fått upp denna videon igår som jag hade tänkt. Så den kom upp idag istället. Men ja. Det var i alla fall allt. För denna videon. Jag hoppas att ni har tyckt om den. Och så ses vi i nästa video. Hej då.